Bergstedt, Opel, Kristianstad för sig. Anmäler Team Stobart. 429 Andrei Olsson, Saab, Simonshamns Motorklubb. 430 Kristoffer Olsson, Saab, Asarum. 431 Joakim Rolving, BMW, Tomelilla. Och 432 Max Nilsson, Volvo, Eislöv, Team Arup, Motorsport som anmäler. Nu kör vi. Arupsåkarna har verkligen koll på grejerna. Bra förare, bra bilar, där är man med långt framme. I ledningen Arup, Max Nilsson, Rolving uppe på andra platsen. Lion, andra plats, Rolving, Lion, 430 har vi Västermännemannen, Kristoffer Olsson. Och så har vi Kajsa Bergstedt på en femte plats. Men det är i ledningen. Snart kommer 432 Max Nilsson. Tätt full av Rolving. Som inte blir riktigt klok på man kör Mario eller vanligt spår. Så han tar jordvallen i mitten. Aj, tråkigt Rolving. Men han är på det igen så han kommer. Då har vi automatiskt i ledningen. Matilda Lion. Hoppas resten är tvåa skulle jag säga. Det han är inte stark. Och då kommer Arup Nilsson upp på andra platsen. Ner på en fjärde plats. Åker han förbi nu Rolving, ja. Rolving, fjärde plats, fjärde upp där. Han har en sång i vägen, men jag kommer när jag är på backen. Gott. I ledningen har vi Lion. Och Nilsson förbi där och slänger med bollskåpet och där står jordvallar och grejer och får de runt i bägge två där. Lejon har definitivt ingen ruta i bilen längre, men han inte göra vid dig. Nej, i ledningen, Arupsåkaren, Max Nilsson, Lejon tvåa. Rolving, ingången till alternativet. Det var att hoppas att han tog alternativet då när han stod där. Han fick inte bundet. Han kan reagera på ytter förbi Lejon. Det är lite halvdelt. Han chansar i vitt. Lejon inte släppa ut dem. Rolving tar ny sats utan gräset lite. I ledningen leder relativt stort. Det är det Max Nilsson. Team Arup Motorsport. Det är Nysnös Motorklubb. Och Rolving hoppar glatt förbi där. Jajamän, Lion går ut på alternativet. Rolving verkar inte klara andra platsen. Ja då. Segrare 432. Max Nilsson. Tvåa Rolving. Joakim på en tredje plats, 430, Kristoffer